Kör bredvid! Gå med han! Försiktigt! Fan, det hade varit bra om jag fått rull där. Hela kvart.
Okej! Ha ha ha!
Nu är jag pissblöt. Fan vad skönt. Thank you.
Yeah. Jävlar. Thank you.
ganska fint, eller hur? Det kommer en stock där. Vatten är över. Det en bäck här. Nej, jag var i botten. Mm.